sitter vi här med Järfällas lagkapten Robert Gyllensson. Vi tänkte vi skulle... Hej Robert! Hej! Vi tänkte vi skulle sammanfatta grundserien du och jag. Mm. Om du bara skulle säga ett enda ord om grundserien och sammanfatta det i ett enda ord, vad säger du då? Jämn! Jämn! Mm. Det, ja, det kan man ju se på poängen. Ja. Mm. Hur du... Skillnaden på det här laget, Järfälla HC, i början på säsongen och slutet på säsongen, eller grundserien, vad säger du då? Vi har väl blivit ett lag. I början var vi många nya juniorer som inte var... De vågade väl inte ta för sig riktigt. Nej. Men de har vuxit under säsongen och vi har blivit ett jävla bra gäng utanför, så det ser ut som gissen också. Ja, ja, det är riktigt. Är det något lag eller någon motståndare som du tycker själv har varit kul att möta? Nej, fast det är alltid kul att åka till Nyköping och till Gotland och Visby och spela med lite publik på läktaren. Ja. Det är ju lite extra. Ja, det är inte vi bortskämda med precis. Nej, det vore väl dumt att säga. Tycker du att det är någon speciell kille i laget som har utvecklats bra? Ja, det är många som utvecklas, men det är bara att titta på Hjelminger, Karlsson och Fredriksson, de tre som har gått fram otroligt mycket. Ja. Som från början var lite unga i sitt spel, men nu har de verkligen vuxit under seriens gång. Så att, ja. Det kan vara jättekul att se. Ja. Då ska vi se, har vi någon match där under säsongen här nu i grundserien som du tycker var lite extra? Arlanda hemma här kände jag väl, det var väl en liten vändning för oss i Järfälla och vårt spel. Mm. Det var väl efter den som det började bli bättre. Arlanda var ju väldigt bra i början, men vad var det för resultat där då? Det var 4-1 eller? 4-2 här hemma verkar. Okej. Men om man tittar på tabellen nu då, slutspelad. 8 poäng från Allettan, 4 poäng efter Väsby. Vad är det för kommentar till det? Ja, det är att det är jämnt och att vi inte är så långt ifrån som många kanske tippar i början. Ja. Så att sen att Väsby bara är 4 poäng för oss, det kanske är ett litet stort utropstecken. De hade väl alla tippat på all ettan plats, så att ja. Allt kan hända i den här serien. Ja. Målet här nu i fortsättningsserien, vad är det? Ja, det blir ju delmål 1, det är väl att komma upp över det där jävla sträcket så att säga, så att vi kan börja titta uppåt ordentligt. Det är väl viktigt att vi får en bra start med de första 2-3 matcherna. Så ja. Kan ju allt hända. Ja. Finns det någonting annat du tänker på? Kan man tänka sig, vi är ändå, har ju ändå bara 2 poäng nu när vi börjar. Mm. Men vi ska upp först och främst ovanför kvalsträcket då. Mm. Mm. Finns det något annat? Nej, det är väl, ja, det är klart, det finns ju alltid... Målet egentligen måste väl ändå vara att vinna serien. Det är klart, det är långt dit, men om man ser på förra serien så slår ju alla lag alla. Så att... Ja, ni hade ju en ruskig form andra halvan av grundserien, så att allting kan ju hända. Och så har vi fått in lite nya spelare här, va? Vi har Magnus Granat, han har ju växt till liv igen. Han har ju bara tränat. Hur ser han ut då? Det ser ju bättre och bättre ut. Han är ju så pass rutinerad och duktig så att behöver väl få upp flåset. Sen är han med och tävlar på riktigt, så att det är kul. Ja. Och sen har vi ju tyvärr blivit av med Linus Hildeby då till studier. Då har vi tagit in en gammal bekanting, Rickard Kimby. Ja, det är ju intressant val. Mm. Fast det har ju sett bra ut också nu på de första träningarna här. Ja. Det är alltid tråkigt att förlora Linus kanske som varit med länge. Så att... ja. Men det är alltid kul när vi fyller på med gamla veteraner. Han verkar entusiastisk, Rickard. Ja, absolut. Så tycker jag det verkar jättekul. Mm. Okej, då är det bara att spänna musklerna och så ut och kämpa då, Robert. Absolut. Bra, tack. I Järfälla-truppen har vi en ny gammal spelare tillbaka här på sen höstsäsong, Rickard Forslund. Ja. Hör du har ju varit i Amerika här på hösten. Hur kom det sig?
Nej, det blev så efter förra säsongen att jag ville komma iväg från det som Sverige och sen så från Division 1 och då ja, så blev det på den turen, letade mig runt lite och hamnade till slut i USA då. Vad var det för lag? Wichita Thunder heter det. Okej. Okay. Ligger i Kansas. Vad var det för liga? CHL, Central Hockey League då, så det är Minor Hockey League då, som ligger under. Men det funkade inte? Nej, det funkade inte, så att vi vann inga matcher, vi vann. Nej. Ja, tränaren fick sparka tre matcher, tre raka förluster och sen så började de göra om i laget ganska fort då, så att det, ja. På den vägen blev det, så blev det inte så jättemånga matcher där borta. Okej. Okay. Och nu är du tillbaka i Järfälla igen. Ja. Förra säsongen var du här. Det var lite turbulent då, kommer jag ihåg. Men, och du gick till Skå och så vidare. Hur känner du nu då? Hur är stämningen i Järfälla-truppen tycker du? Nej, men det känns bra. Det känns jättebra. Det är stor skillnad sen jag var här sist då med Micke och sen så är alla... Det känns som att det är 4-5 fast som vill nu och alla strävar åt samma håll. Vi kanske inte har det bästa av pappret, men alla kämpar varje match och träning. Så det är... ja. Ja, men vad kul, Rickard. Vi får se dig slita upp Järfälla till en icke-kvalplats, hoppas jag. Jag hoppas jag verkligen. Vi ror på ditt golv med vårt liv i kort. Ett party i papperskoj. Sjung en sång för barnen om ett liv utan sorg. Någonstans nere i bunkern dunkar hammarslagens sång om hur solen värmer kroppar efter vind.